Hej och välkommen till samtal med Go to Work. Och idag ska vi presentera vår trendspaning för 2022. Jag som välkomnar är Karin Ståhl, VD och grundare av Go to Work. Och det jag och mitt team gör om dagarna är att stötta och driva utveckling av arbetsliv, arbetssätt och arbetsplatser för våra kunder och andra som är intresserade av att hitta sin form för ett hållbart arbetsliv. Ni som känner oss sedan tidigare vet att vi konstant söker nya sätt att utveckla och övervinna gamla och nya utmaningar. Ingen mindre än Albert Einstein själv uttryckte att vi inte kan förvänta oss nya resultat om vi fortsätter att göra så som vi alltid har gjort. Inte för att vi menar att vi likställer oss med Einstein, men vi vågar säga att vi besitter den nyfikenhet som krävs för att utmana och forma alternativa scenarier och söka nya lösningar och vägar fram. Vi är passionerade för kunskap och det vi finner och samlar på oss delar vi gärna och ofta med oss av. Idag presenterar vi alltså Trendspaning för 2022. De fem trender inom utveckling av arbetsliv, arbetssätt och arbetsplatser som vi ser kommer att ha störst inverkan på hur vi planerar och formar våra sätt att arbeta under det kommande året. Något som kommer att få mer eller mindre direkt inverkan på arbetslivet för de tre miljoner i Sverige som mer eller mindre dagligen går till sin arbetsplats som vi vanligen kallar för kontoret. Låt oss börja. Spaningen för den första trenden för 2022 lyder. Världens länder knyts allt närmare varandra. Idag när information i stor grad är så direkt och tillgänglig sker detta om inte ännu snabbare och banden vävs tajtare samman. Ett framväxande fenomen kan snabbt färdas över världen och få fäste på andra håll. På samma sätt kan världen dra nytta av en lokalt uppkommen trend som trycks vidare ut på andra marknader. Arbetsplatser och dess utveckling är till mångt och mycket en global företeelse men med många kulturella skillnader. I såväl stora som små organisationer görs ansträngningar för att harmonisera allt från riktlinjer och policies till arbetssätt och arbetsplatser. Och det vi ser kommer att utvecklas och utmanas för att ge medarbetare och ledare ett bättre stöd i en tid av gränslöst arbete är till exempel anställningsformer och ökade krav på öppenhet och informationsdelning. Något som gör tillvaron både enklare och svårare för organisationer med spridda lokaliseringar nationellt och globalt. Trenden är multinationell. Det är nu 5-6 år sedan till exempel Frankrike utredde och lagstiftade under arbetsnamnet rätten att koppla ner, det vill säga att arbetsgivare inte skulle få skicka e-post utanför icke ordinarie arbetstid. Återigen hör vi röster höjas för dylika regleringar, något som går helt stick i stäm med individers önskan om ansvar, befogenheter, självbestämmande, tillit och förtroende arbetstid. Hur skulle sådana regleringar se ut och hanteras i organisationer spridda över världen med globala team? Är det tidszonen i vilken den månatliga löneutbetalningen verkställs som är att se som normal arbetstid och den vi ska förhålla oss till? För dessa organisationer som finns i flera nationer är säkert utmaningarna tillräckligt stora på de digiloga arbetsplatserna i att bygga och befästa kultur, värderingar och sammanhållning och omsätta dem i praktiken. Det här kommer att påverka oss under 2022 och de spaningar vi gör är uppkomster av communities, förutsättningar för en positiv gränslöshet och att vi befäster det virtuella rummet som nummer ett. Dags för trend nummer två och spaningen lyder. Väntans tid är över, nu behöver alla agera. Det är snart 16 år sedan An An Inconvenient Truth av och med Al Gore gick upp på biograferna. En dokumentär som öppnade många ögon men med faset i hand inte initierade detta som vi hade kunnat hoppas på. Klimatskeptikerna var på den tiden många och det är chockerande att de fortfarande tillåts göra sina röster hörda. Parisavtalet har nu varit med oss i fem år, och vad har hänt? Utsläpp av växthusgaser från bygg och fastighetssektorn uppgår till drygt 20 procent av våra inhemska utsläpp. Och ser vi till hela produktions-, förvaltnings och livscykeln för kontoren så kan vi dubblera den andelen. IVA-rapporten om resurseffektivt lokalutnyttjande som kom för snart två år sedan konstaterade att med stor sannolikhet är alla verksamhetslokaler som behövs redan byggda. De behöver bara omfördelas, anpassas och användas mer. Nu kommer lokalanvändarna för det första att dra sitt strå till stacken och inte köpa fler nya produkter och även inse att det är de, de som hyresgäster, som sitter med makten att påverka. Trenden är max 1,5 grad Celsius. Klimatförändringarna utgör det existentiellt största hotet mot mänskligheten någonsin. Prioriteringar måste förändras om vi vill att mänskligheten och jorden ska överleva. Allt okej? Okay. Behöver du sitta ner? Cool. Alright. <laughs> Lyssna nu allihopa. Jag vet en hel del om utrotning. Så låt mig säga något som man kan tycka borde vara rätt så uppenbart. Att utrota sig är en dålig grej. Och att utrota sig själva det är det absolut dummaste jag hört på 70 miljoner år. Vi hade en asteroid att skylla på. Men vad är er ursäkt? Ni är på väg mot en klimatkatastrof, men samtidigt spenderar beslutsfattare hundratals miljarder varje år på subventioner av fossila bränslen. Tänk om vi hade spenderat lika mycket på att subventionera gigantiska meteoriter. Det är just det ni håller på med! Tänk på allt ni skulle kunna göra med alla de pengarna istället. Runt om i världen lever människor i fattigdom. Vore det inte rimligare att hjälpa dem istället för att, jag vet inte, betala för er egen arts utrotning? På riktigt hörni, ni har just nu alla möjligheter att ställa om era ekonomier och komma på fötter igen efter den här pandemin. Det här är er stora chans! Så detta är min galna idé. Välj inte utrotning. Rädda er art innan det är för sent. Det är dags för er människor att sluta komma med ursäkter och börja komma med lösningar. Tack! Vi tackar UNDP för att låna filmklippet från kampanjen Don't choose extinction. 2022 kommer att bli året när vi inom kontor och arbetsplatser tar stafettpinnen och vårt ansvar. Vi som använder verksamhetslokalerna kommer att inrätta våra sätt att arbeta och hur vi använder lokalerna så vi bryter den negativa klimatpåverkan vi utgör. Vi har makten. De spaningar vi gör är att det kommer att vara fult att göra fel att vi går från mitt till vårt och att vi i princip inte kommer att köpa någonting nytt. Det nya vi i så fall köper kommer redan att vara använt av någon annan före oss. Så framme vid den tredje trenden och spaningen lyder. Vi har alla bara en hjärna och den ska vi vara rädda om. De sju olika tillstånd som hjärnan enligt den mentala hälsotallriken behöver befinnas i varje dag, alltså fokus, leka, umgås, reflektion, ladda, rörlighet och sömn, ger oss vägledning i hur vi kan bygga en stark och motståndskraftig hjärna, något som idag är mer aktuellt än någonsin. För att hjälpa vår hjärna behöver vi lära oss mer om dess behov och tillgodose dem. Vi ser att vi själva genom kultur, beteenden, ledarskap och självledarskap kommer att bli bättre på det. Att våra arbetsplatser, oavsett om de är på kontoret, ute hos kund, på hemmakontoret eller på den tredje platsen kommer att bli mer stödjande genom biofili, utomhusarbete, ergonomi och valmöjligheter. Arbetsplatserna som vi ser för nästa år är digiloga platser som stöttar och möjliggör hjärnsmart arbete, Mobile first och Digital first. Trenden är hjärnsmart arbete. Spelplanen för att forma de arbetsplatser vi använder, både de analoga och de digitala, har aldrig tidigare legat så öppen och varit så lättillgänglig som nu. Ibland så får jag frågan, behöver alla sju tillstånd som hjärnan har behov av tillgodoses under ett och samma dygn? Och Svaret jag ger är givetvis ja. Må hända att vi inte under arbetsdagen kan tillgodogöra oss de sjön halvtimmar sömn som vi behöver, men självklart ska tid och plats för en tupplur ges under arbetsdagen. Vi vet att återhämtning inte går att skjuta upp. Det går inte att ladda upp den i en minusbank som sedan betas av. Vi vet att vi behöver röra på oss och vi vet sedan tidigare att multitasking inte är något vi ska syssla med. I filmklippet som rullar i ena rutan så står det också i texten att om vi multitaskar under tiden som vi försöker lära nytt så är det stor sannolikhet, eller risk kanske, att den nya informationen hamnar på fel plats i hjärnan. och Jag skulle ju inte vilja veta var den platsen är någonstans. En stressad hjärna, en hjärna i balans. Alltså den vägen vi ska gå. Från den stressade till hjärnan i balansen. och Här kan jag faktiskt ge några riktigt schyssta lästips. För dig som är intresserad vill fördjupa dig och ha lite extra tid till det så självklart alla Anders Hansens publikationer och kanske då främst Skärmhjärnan som kom 2019. Eh, lägg också några timmar på Matthew Walkers Sömngåtan, också den från 2019. Och En tredje, en av årets eh, absolut bästa är Designfulness av Isabelle Sjövall där hon eh, pratar och berättar om neurodesignen in i arbetsmiljöerna. Och för att underbygga trenden, vad är spaningarna som vi gör här då? Jo, att det blir än mer aktuellt att arbeta aktivitetsbaserat och att neurodesign kommer att bli en av beståndsdelarna som bildar norm för de fysiska platserna och att den tredje platsen behövs för att göra spelplanen av olika platser komplett. Så, trend nummer fyra. och Spaningen lyder. Arbetsplatser ska vara till för alla. De ska stödja alla typer av arbetsuppgifter och vara flexibla oavsett om det är platserna vi går till eller om det är de digitala arbetsplatserna. Detta gäller även den sociala arbetsmiljön och här spelar organisationen och ledarskapet stor roll för att kulturen ska bygga på delaktighet, respekt och social inkludering. Det finns inget som heter skärgången är rå men hjärtlig. Inget som heter att det är högt i tak och lite får man tåla. Inget som gör att arbetsplatser blir exkluderande för individer som avviker från den satta normen. Inget som skapar A och B-lag för att vissa inte har samma förkunskaper som andra i till exempel digital kompetens eller att karriärvägar kan komma att skilja sig åt mellan individer beroende på hur mycket tid som spenderas på den gemensamma arbetsplatsen. Trenden är jämlikhet. Och det intressanta och även dagsaktuella som kan hjälpa trenden än med på traven är nu även den nya visselblåsarlag som i dagarna i december i år trätt i kraft. Vilken inverkan kommer den att ha på arbetsplatserna? This Society is the problem. You know, stairs and, and inaccessible buildings and laws and rights are the issue that we have. It's not my chair. My chair is my freedom. My chair is my partner in moving about this world. Without my chair, I could not exist the way that I do. I could not model the way that I do. Vi tackar modellen Bree Scalisi för lån av det trimmade filmklippet My chair is my freedom. Och det som år 2017 började som den respektfulla rörelsen metoo ser vi komma att kunna representera en total jämställdhetsrörelse där metoo kan vara den röda stoppknappen vi trycker på i alla lägen där vi tangerar marginaler i arbetslivet, där vi tappar fokus på respekt och jämlikhet. Men behövs en röd stoppknapp? Jämfört med tiden innan metoo har vi sett att arbetsgivare arbetar mycket mer förebyggande och lyft frågorna från individnivå till strukturnivå vilket är en mycket positiv utveckling. Kan vi förvänta oss samma utveckling för hur vi hanterar hela spektrumet av jämlikhet? Spaningarna vi gör är en inkluderande kultur, nolltolerans mot diskriminering och att allt arbete ska kunna utföras på lika villkor. Vi har kommit fram till den femte och sista trenden vi spanat fram för 2022 och spaningen lyder. Hur vi som arbetsgivare framstår har gått från att vara extremt viktigt till att vara fullständigt superextremt viktigt. Hur arbetet med hela medarbetaren läggs upp att attrahera, rekrytera, utveckla, behålla och avsluta är skillnaden som gör skillnad. Företagets eget why, ens egna varför, som varande kärnan i företagskulturen beskriver varför vi finns till och det värde vi skapar. Vi ser nya parametrar att uppfylla, komma in på våra arbetsplatser och de blir väsentliga för hur arbetsgivaren och tillika arbetsplatsen uppfattas. Möjligheten till distansarbete och andra flexibla upplägg är en. Sömlöst arbete med människa, teknik och plats på arbetsplatserna en annan. Och en tredje är en företagskultur som inte enkom talar om öppenhet och transparens utan också går från ord till verkstad och ger förutsättningar för ett sådant upplägg för arbetet. och Självklart påverkas arbetsplatsens utformning. Trenden är arbetsgivarvarumärke. Och här i sändande stund måste ju alla ni hålla med om att media och rubriker basunerar ut ett samstämmigt budskap. Att det inte har varit så hett som nu att se sig om efter ett nytt jobb. Arbetsgivarvarumärke, eller employer brand som vi kanske till vardags säger, är allomfattande. Det är kärnan för företagets eget why och är det som kommer att göra skillnad i kampen om talangerna. I den undersökning som Microsoft och LinkedIn kommer i höstas visas tydligt hur livsstilen styr hur man vill arbeta. De med fokus på livspussel, arbetsfokus och pendling gav övervägande svar att de önskar arbeta mer hemifrån. Medan de som värdesätter nätverkande, kollegialt samarbete, social samverkan och det möblerade kontoret de önskar mer arbete från den gemensamma arbetsplatsen. Distansarbete, eller hybridarbete som kanske är det nya ordet verkar snabbt ha seglat upp på topplistan av kriterier att överväga vid val av arbetsgivare. Inom vissa yrkeskårer kanske det till och med kommer att vara det mest avgörande. Förutom det så ser vi intressanta arbetsuppgifter anställningstrygghet och trevlig arbetsmiljö på listan över viktiga kriterier. Något som vi kommer att utforska mer för 2022 är vad just arbetsmiljö innebär. När är den digiloga arbetsmiljön trevlig? Hur mäter vi det? Och bland spaningarna vi gör så ser vi det tydliga medarbetarlöftet. Att det som erbjuds ska vara flexibelt och valbart. Hos oss pratar vi ofta om att vara platsoberoende. Samt att kulturen byggs här. Det vill säga där vi arbetar, i det digiloga arbetslivet. Ni som känner mig något sedan tidigare kanske kan dra er till minnes att jag säger något i stil med att, för att hålla mig ajour och vid trendspaningar, byter ut mina vanliga öron mot två stycken 360-gradiga paraboler hängande på ömse om mitt huvud. Nåja, det kan ju vara en ganska personlig informationsdelning, men det jag vill säga med det är att den period av spaning som har föregått idag, inklusive dagens delning, har gett mig och mitt team inspiration och bränsle för att snart ta oss an 2022 med energi och glädje. Och det är någonting vi gärna gör tillsammans med er. Det kommer att bli så roligt att ta med er in i djupdykningarna i trenderna som vi spanat fram för 2022 multinationell, max 1,5 grad Celsius, hjärnsmart arbete, jämlikhet och arbetsgivarvarumärke. Dagar och tider för våra djupdykningar de är också satta och ni anmäler er enklast via vår webb. Med det sagt så hoppas jag och vi att just du och ni har haft en lika rolig stund som vi har haft. Vad kan vara mer intressant än kommande års trender för vad som mest kommer att påverka arbetsliv, arbetssätt och arbetsplatser? Det som vi brinner för. Och varför inte prata mer med oss om hur vi kan designa ert hållbara arbetsliv tillsammans? Ett stort tack till alla er som tittat och lyssnat. Jag vet att vi ses den 17 februari igen, samma tid. Samma plats, tills dess, kör hårt och hållbart. Vi ses. Hej då. Arbetslivet är i ständig rörelse. Kommer morgondagens arbetsplatser att vara helt olika dagens? Vilka utmaningar står ni inför? Vad upplever ni som viktigt? Era medarbetares upplevelse av arbetsplatsen? er status som en attraktiv arbetsgivare eller hur ni bygger upp och presenterar ert löfte. Är ni oroliga för hur er verksamhet påverkas och utmanas av globalisering, automatisering och digitalisering? Är er dagliga reflektion hur balansen mellan medarbetarnas välbefinnande och verksamhetens avkastning skapar en sund tillväxt? Helt enkelt, hur är man hållbar i alla sina handlingar? Arbetsplatser och arbetssätt är ett kraftfullt ledningsverktyg. Om era mål är lönsamma arbetsplatser och välmående medarbetare, gör ni bäst i att använda det verktyget för att uppnå era mål. Utveckla era arbetsplatser och arbetssätt. Go-to-work är er partner på den resan. Från A till Ö.